ytterligare en klass som vi med säkerhet kan säga att det inte är varken kadett, junior eller U21. För det var väl några år sedan Ola Alvarsson från Djursholm konfirmerade sig, eller vad tror expertisen runt om här, om man nickar och säger att den här killen är mer än 21 år. Möter en betydligt yngre Peyman Simae, GTBK Akademi, Karateakademin. Jag skulle få in Omar med dig också från karategymnasiet för en liten expertkomplettering. Stämda tekniken när han går. Där ja. Ringdomare nu, förbundets generalsekreterare Javier Escalante. Gå först. Match senior är alltså 4 minuter. Ja, Ola markerar att jag kan ha fötterna ganska högt upp, så att gå inte runt och vara för säker. Även om du är lite längre än mig. Båda har varsin kategori 2-varning. Och den får han nog en kategori 1-varning för den satt mitt i nyllet. Ja. Vi tar fram farbror doktorn. Och tar vi ut tandskyddet och så får vi titta lite grann. Har vi någonting där inne som flyter fritt? Nej, var inte så farligt. Tänderna ser okej ut också. Kan du käka fast föda även ikväll. Varning, kategori 1 då för Peyman. Vill vi ha blå? Lite övermod där utav Ola. Och första poängen till Peyman. Ja, nu får vi en varning här för att nu är det lite väl passivt. Han är duktig, Peyman, på att parera. Upp till 2-0. 1:54 kvar nu. Får inte med domarna på den sparken. Samma igen. Ola går in i situationen men får inte någonting för det. Peyman kontrar in en poäng. Där har vi mera doktor. Ska vi räkna tänder igen eller vad ska vi göra?
Ja, det var nog någon något litet ögonbrynet som spräckte till den. Ja, vi tar och går ner där. Tar vi en liten time out så ska vi nog fixa till det där. Läkarens bord med diverse saker. Jag vet inte, det ligger en rulle silvertejp där nere också tror jag. Tandskydd och jag vet inte vad. Där sitter tandskyddet, ja. Vad får vi för poängutdelning på det? Man hade ju se om det var någon flaggning. Ja, en lite rörig match det här. Matchen, Ola Alvarsson, och som spiker sa han var publikfavorit redan igår. Försöker på en till. Leder nu 3-2. Kvitterat. Den här matchen är absolut inte över. Let's go.
magen. Kör Ola, 40 kvar. Yes, yes, yes. Händer. Tajma Jack. Snart 30 sekunder kvar. 3-3. Men då har Ola tre kategori 2-varningar. Så att den här matchen, ja, det är dramatik. Försöker få till den rätta med en spark. Men Peyman är duktig på att parera. 20 sekunder, Ola. Satsa! 15, Ola. Och Peyman trycker in en poäng när det är 12 sekunder kvar. Får med domarna också. Knyt bältet. Här får vi en pinne till, säger Xavier. 4-3, ledning Peyman. 12 sekunder kvar. Nu får vi se en forcering av Ola här i sista. Tre, två, en. Händer ingenting. Peyman fixar det.